Luleå, they're playing so close to you, you being one of the main characters, main players in your team. How do you experience the heat out there? Yeah, I mean, it's the finals and they're playing one-on-one in their own zone when we are on the ice, and it's tough. It's a couple bruises, but that's hockey, and it's a lot of fun, especially how we turned this game around, and that's how we want to answer. Obviously, I had a lot of chances, and I know myself I have to put them in, especially like the one late in the third. Like, I have so much net to look at, but yeah, just recover well, and then I hope I can put them in the next game and we can turn the series around. What a game. Thanks for the show, Lara Ashtald. Nu tittar vi på höjdpunkter efter fyra spelade perioder. Ja. Vilken match fick vi se mellan Brynäs och Luleå. Gästerna gjorde 1-0 på det här sättet. Nora Tolos. Och det var också resultatet i den första perioden när Luleå tog kommando till den här finalen verkligen. Målmässigt. Luleå jagade och slet. Andra perioden hände det mycket i. Brynäs var så här nära att kvittera till 2-1. Krisova smällde i stolpen verkligen. Total laddning från Brynäs i den tredje perioden för att komma i kapp. Patty Marshall fick in pucken till kvittering 1-1. Rejäl kamp framför mål, som ni ser, inte lätt för Sara Gran som verkligen hade storspelat i matchen så långt. Fick släppa in första pucken 1-1 där. Var Brynäs på gång där? Nej, det blev en utvisning för Brynäs. Och Luleå väntade inte länge förrän 2-1 kom. Petra Nieminen drog sig in och satte 2-1 bakom Swan Pää. Brynäs i gungning verkligen. Skakigt Brynäs här. Och ett Luleå utan nåd. 3-1 Jensen. Och då var det 6 minuter kvar av matchen. Luleå ledde med 3-1. Då kändes det kört för Brynäs. Men det var det inte. Därför att Josefin Boväng var ju tillbaka till den här matchen efter sjukdom. Stalder dukade upp och Boväng satte 3-2 i slutet av matchen. Det var 4:16 kvar av matchen. 4 minuter och 16 sekunder. Och Brynäs hade häng. Med bara lite mer än 2 minuter kvar så kom kvitteringen. Och det var just Josefin Boväng igen som är poängdroppen verkligen i det här slutspelet. Vilket viktigt mål. 3-3 och förlängning. Och i förlängningen så hade Brynäs verkligen chanser. Men efter den här situationen, ser jag att Suon Pää fick tillbaka sin klubba där. Precis. Och Luleå till attack. Och Petra Nieminen högg in. 4-3. Och Luleå vinner den här matchen och har 2-0 i matchen. Petra Nieminens målkommentar redan halvklassisk när hon avgör den här matchen. Luleå leder med 2-0 i matchen. Petra Nieminen avgör på landsmaninnan Evelina Suon Pää. Och vilka små marginaler det handlar om, Maria, när de här matcherna avgörs. Ja, men så är det. I alla fall den här. Den första var ju 6-1 ganska tydlig. Nej, precis. Nej, men, jag tycker att i den här matchen det böljar väldigt mycket. Brynäs gör ett mål och bam, direkt kommer Luleå tillbaka 2. Och de har gjort det hela matchen egentligen. Luleå är ett väldigt starkt lag. Och det syns ju. De står upp, de håller sin gameplan ganska tydligt hela matchen. Och gör det jättebra i slutändan, står som segrar. Och det här kunde ju gått åt vilket håll som helst såklart. Men jag tycker att Luleå ser starka ut just defensivt. Och på förhand så lyfter vi den här matchen som lite av en ödesmatch för Brynäs. Nu blir resan lång, sa vi, till Luleå på måndag. Vad ger de för chanser att vända på det här, Brynäs? Ja, men nästa match, det är ju kniven på strupen. Nu måste de vinna. Men jag tror samtidigt att om de analyserar den här matchen, skotten är ganska jämna. De har fått igång Boväng. De har fortfarande, tycker jag, sparkapital i både Morasova och Stalder offensivt att producera poäng och mål. Krisova också. Meixner tycker jag har kommit igång väldigt bra och varit duktig. Så de har ju fortfarande sparkapital att ta av. Med det och hur de har spelat idag, jag menar, det var nära att de vann idag. Det är klart att tar de en match, det är ju som att ja, men då börjar vi om igen, nu kniven på strupen igen. Det är klart att det är svårare att ligga under med 2-0, men det är som Staller säger, du kan aldrig räkna bort ett lag som ligger under med 2-0. Det finns möjlighet att vända.
Det gör det, och nu är man igång också.